Hallå på er! Daniel heter ju jag och är lärare här i juridik på Korrespondensgymnasiet. Ibland, ganska ofta faktiskt, så får vi lite frågor kring hur man hittar ändringar utav lagtext. Lagen är ju den mest centrala rättsregeln som vi har att förhålla oss till i våra juridiska kurser. Och då inom ramen för till exempel privatjuridiken så brukar vi inte jobba så där jättemycket med att spåra ändringar utav en lagtext. Men vissa av er väljer att skriva gymnasiearbete kopplat till förändring av lagtext över tid till exempel. Eller man väljer att fokusera på någon viss del utav en lag, hur den är idag, och då så vill man sätta in det i ett historiskt perspektiv och titta på hur det har varit innan och så. Anledningen till att man tittar på den här filmen kan ju vara lite olika kanske, men jag spelar in den i syfte att man ska lära sig åtminstone en metod för att hitta ändringar utav lagtext och också faktiskt hitta hur lagen var formulerad innan. Det vill säga, vi kan ju se hur lagen är formulerad idag, men vi kan inte på ett superenkelt sätt se hur den var innan den ändrades. De flesta lagar har ju ändrats någon gång. Så. Ja, och det är det jag ska visa lite. Så att jag tänker att om ni just nu sitter och ska göra detta och ni har en aktuell lag, vilken som helst som det nu kan vara som ni ska titta på, så vore det bra om ni pausar filmen och plockar fram Google. Och sen så skriver ni titeln på den lag som ni ska ha. Jag tänker exemplifiera med först en del i äktenskapsbalk. Så, men ni kan ju plocka fram den lagen som är relevant för er också. Och då tar man Google och sen så skriver man då in äktenskapsbalk till exempel. Och sen skriver jag notisum och det vill jag att ni också gör. För att vi ska nämligen till notisum och läsa lagen på. Ni kan ju läsa lag på lag.nu och på riksdagen.se och sådär också. Riksdagen.se finns också ett sätt att hitta ändringar och så. Det finns också i lagen.nu, men där finns det en hel del buggar i systemet som gör att det ibland är svårt det kanske egentligen är det lättaste sättet för där kan man klicka sig direkt och se ändringar och sådär, men det finns buggar, för ibland så stämmer inte de där ändringarna som ligger där. Och ibland så går det typ inte att läsa de dokumenten som finns länkade till och så. Så att jag föreslår faktiskt att ni använder det här sättet. Det vill säga att ni googlar på lagens titel och lägger till notisum efteråt. Och sen så klickar ni på den då som öppnas via notisum.se. Och jag valde äktenskapsbalk här. Vi ska titta på någonting som heter äktenskapshinder. Och det är en del utav kursen privatjuridik. Så har man läst den så har man ju pratat om det här med äktenskapshinder. Och i min lektion där, som när jag spelar in detta har ett par år på nacken faktiskt, så när jag spelade in den första gången, den lektionen, så hade andra kapitlet, första paragrafen, en annan lydelse, alltså den var formulerad på ett annat sätt, det var ett innehåll än vad den har idag. Och det kan vi se, för att den ändrades 2014 och första gången jag spelade in en lektion om äktenskapshinder, så det var, kommer jag inte ihåg, men det var innan 2014 i alla fall. Och då vet vi nu att den som är under 18 år får inte ingå äktenskap. Men så kanske man är intresserad av att se hur var det innan? Har det alltid varit så eller har den här lagen ändrats på något sätt? Och ni vet ju att ett lagrum går bara att byta ut genom att man stiftar en ny lag. Och den lag som det här lagrummet, 2.1, andra kapitlet, första paragrafen, är införd med i äktenskapsbalk, den heter lag 2014 kolon 376. Kan vi se att den är från 2014, den här förändringen. Då vill vi hitta mer information om den här ändringen. Då tar vi och lär oss memorera det här 2014 kolon 376, eller så skriver man ner det på en lapp eller någonting sånt. Eller så kopiera, man kan öppna ett nytt fönster och så om man vill också. Jag försöker komma ihåg det här nu, 2014 kolon 376. Sen går man längst upp
Och så finns det en liten knapp här, jag säga, en länk som heter Fakta och historik. Klickar man på den. Så scrollar vi oss till 2014. 376. Så den här börjar på den första ändringen som gjordes 87. Så vi får scrolla oss en bra bit ner till 2014 376. 2014 376. Där ser ni det. Ändring 2014 376. Det vi är intresserade av nu, det är förarbeten. Förarbetena är det som talar om för oss vilken process som har föregått den här ändringen. Och det är framförallt vi är intresserade av, det är det som heter propp. Och det står för proposition, det vill säga regeringens förslag till ny lagändring som lämnas till riksdagen för omröstning. Ibland kan man hitta intressant information i betänkandena också och i andra typer av förarbeten, men ganska sällan faktiskt information om hur en lag har sett ut innan. Och det är faktiskt i proppen som vi hittar den mesta informationen. Jag har dock sett att ibland så finns det ingen propp kopplad till lagändringen och då blir det lite svårt för oss, tyvärr. Så att jag får hoppas att de lagändringar som ni är ute efter har en propp kopplad till sig. I så fall så är det förhållandevis enkelt. Om det inte skulle vara det så får ni väl prata med er lärare om det är jag eller vem det nu än är och se om vi kan hjälpas åt att hitta. Men ibland är det faktiskt svårt att spåra ändringar om det inte finns en proposition. I det här fallet så finns det 2014 376. Där finns det förarbete, en propp. Vi kan tyvärr inte klicka direkt på någon slags länk utan vi får markera och kopiera och öppna en ny flik och klistra in. Och sen får vi upp. Just i det här fallet så har man döpt proppen till någonting. Den heter Stärkt skydd mot tvångäktenskap och barnäktenskap. Ibland så heter den ingen titel utan den heter bara propp och sen så numret då. I det här fallet så kan vi alltså, oavsett vad, så väljer vi att klicka på den länk där vi tror att vi kommer till riksdagen.se publicering eller någon annan publicering. Det kan finnas på notisen kanske också eller lagen.nu ibland. Men finns det till riksdagen.se så kan vi ta det. Och sen är det då att vi vill läsa den här proppen. Och då ser det lite olika ut. I just det här fallet så finns det en länk här som heter Stärkt skydd mot tvångsäktenskap och barnäktenskap. Blah, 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 blah. Och i det här fallet så klickar man på den så får man upp PDF. Vi ska göra det alldeles strax. Ibland ser det helt annorlunda ut, men det viktiga är att man hittar en länk som går till propositionen i fulltext. Så vi klickar på den här nu. Jag är ledsen att jag inte kan ge er ett sätt som alltid funkar på samma sätt och att det alltid ser exakt likadant ut. För tyvärr så gör det inte det. Jag vet inte varför man inte har hittat någon slags standard för hur det ska se ut. Men nu har vi kommit till proppen i alla fall. Och den är superomfattande. Så att här kan man ju hitta jättemycket information om hur man har tänkt kring den här lagändringen. Så är det det ni är ute efter så hittar ni jättemycket info om det i proppen. Motiv till att man vill förändra lagen och sådär. Det kan ju vara det ni är ute efter. Och då kan ni hitta supermycket information. Och då använder ni er av innehållsförteckningen och ser helt enkelt vad är det ni är intresserade av. Och så tittar ni på det. Men just i den här filmen så vill jag visa ett sätt att hitta lagändringar. Alltså hur den såg ut innan den här 2.1-paragrafen, alltså andra kapitlet, första paragrafen i äktenskapsbalk. Och då vill vi scrolla oss ner till det som heter förslag till ändring i äktenskapsbalken och det hittar vi på sjätte sidan i det här fallet. Här har vi den. Och då brukar det finnas i de här propparna som sagt var någonting som ser ungefär ut så här. Det här är en ganska modern propp så att nu för tiden ser de typ oftast ut så här. När de äldre propositioner kan se annorlunda ut. Men min erfarenhet säger mig att det för det mesta finns ett sätt där de redovisar hur lagtexten såg ut innan och ett hur den föreslagna lydelsen är. Så i det här fallet så tittar vi på i vänsterspalten nuvarande lydelse av en paragraf, ett lagrum alltså, och i högerspalten den föreslagna. Det är inte säkert att det alltid har sett likadant ut så att ni kanske får försöka förstå er på kroppen i alla fall.
I det här fallet, så vi kan titta på den föreslagna lydelsen. Den som är under 18 år får inte ingå äktenskap. Och det var ju det som var, om vi går tillbaks till lagtexten. 2.1, andra kapitlet, första paragrafen. Den som är under 18 år får inte ingå äktenskap. Det är ju så den ser ut nu. Så att den här propositionen gick alltså igenom och blev en ny lag. Hur såg den ut då innan? Jo, då såg den ut så här. Då får vi titta på nuvarande lydelse, för vi får ju tänka på att den här är skriven, den här proppen är skriven så som lagen såg ut då. Den som är under 18 år får inte ingå äktenskap utan tillstånd av myndighet som anges i 15 kapitlet första paragraf. Tillstånd får meddelas endast om det finns särskilda skäl. Så för, vi kan alltså dra en slutsats här, och det är ju superintressant, för det är ju det ni ska göra i era gymnasiearbeten och i era andra kurser och sådär också. Och slutsatser av olika typer av frågeställningar och så. Här skulle man ju kunna välja att titta på liksom, hur har skyddet mot barnäktenskap utvecklats i Sverige? Och som ett första steg så kan vi titta på den senaste lagändringen, och det är ju då denna. Och då kan vi konstatera att skyddet har stärkts på så sätt att förr fanns det möjlighet att kringgå det här med att man måste vara 18 år för att ingå äktenskap genom att man ansökte om tillstånd hos länsstyrelsen. Och så har vi då lärt oss att så kan vi inte göra idag. Så att idag är lydelsen att man inte får ingå äktenskap innan man är myndig. Och förr var lydelsen samma, fast det fanns ett undantag om man har sökt om tillstånd hos länsstyrelsen. Det här är ett sätt att hitta lagändringar på. Och ni kan applicera det här på vilken lag som helst. Vi repeterar jättekort. Vi hittar den paragraf som vi är intresserade av. I det här fallet 2.1, andra kapitlet, första paragrafen, äktenskapsbalk. Vi tittar på när den senast förändrad, 2014, 376. Går till faktahistorik. Scrolla till 2014, 376. 200. Oj, vad många då. 376, där har vi den. Vi tittar på förarbetena. Hoppas att det finns en proposition. Kopierar propptiteln, öppna ny flik, söker på det, hittar antingen en titel som heter bara själva proppen, eller att de har döpt den till någonting. Det är namngivet den till någonting, de har förmodligen inte döpt den till någonting. De har namngivet den till någonting. Är det en riktigt gammal propp så kan det vara svårt att hitta tyvärr. Och då har jag just nu inget bra exempel på hur man gör, men vi får hoppas att de frågor ni undersöker går att hitta. Och sen så klickar man upp och sen så ser man hur man hittar själva proppen i någon slags fulltextformat, ofta som en pdf. Och klickar, får upp den. Sen är vi intresserade av, i det här fallet, en lagändring. Här i proppen kan man hitta en massa information om bakgrundsfakta, så varför man ville göra en ändring. Men vi scrollar oss till där vi har en nuvarande lydelse och en föreslagen lydelse, och så jämför vi dem. Bra! Hör av er om ni har funderingar till angående det här. Så löser vi nog det, ska vi se. Ha det gott! Hej!